Okej, Staffan. Har gjort din tips inför Allsvenskan? Ja, det har jag gjort faktiskt. Får vi höra? Du är nyfiken. Jag är jättenyfiken. Har du liksom lite, har du skrivit upp alla lagen på olika lappar, lagt dem i ordning? Jag plockar faktiskt i huvudet alltid. I huvudet? Och där mittenlagen blir ju lite slump. Sådär. Det är inte så viktigt. Det är topp och botten. Som... Finns det två eller tre sjok sådär som liksom de här tillhör över hälften mitten? Eller det... Tre sjok finns det. Tre sjok. Som kan variera dem. Men det finns väl ett antal topplag. Fyra, fem stycken som jag tror. Okej, jag ska bara... Hej och välkommen hem till mig. Klockan är 9, 5 minuter över för att vara exakt. Det är direktsändning så det är så mycket klockan hemma hos er också. Staffan Hellstrand är gäst. Välkommen. Tack. Musiker och rocksångare, poet och fotbollsintresserad. Och vi ska redan nu, ett par veckor före den allsvenska fotbollspremiären, försöka tala om hur det går. Och jag har gjort en lista här. Och Staffan gjort en lista där. Och varsågod. Okay. Ta den underifrån, det blir lite mer spännande. Från botten? Ja, ta från botten. Okej. Okay. Då har jag, sist har jag Häcken. Häcken. Sen som nummer 13 har jag Trelleborg. Jaha. Och som, ja det är Skånelag. Skåne, ja. 12 Frölunda. 11 Örgryte. Mm. Jag är inte så entusiastisk för alla Göteborgslag som du säger. Nej, mitt tips då. Utom IFK. Då, utom IFK, ja. Men de kommer lite senare, misstänker jag. Ja, 10 Norrköping. 9 Bayern. Som jag i och för sig hoppas kommer mycket högre. 8 Elfsborg. 7 Helsingborg. 6 Öster. 6 Öster. Det är lite önsketänkande, men... Det är med hjärtat den. Det är det. 5 Halmstad. Jag tror inte att de gör om sin bragd. Nej. 4 Örebro. Aha. Tråkiga men pålitliga. Sen som nummer 3 har jag AIK. AIK 3. Jag fick ett litet stalltips av Anders Limpar som jag hade äran att spela med för några dagar sedan. Ja. 2 Göteborg. 2 Göteborg. Och 1 Malmö som jag tror tar hem det i år. All right. 1 Malmö, 2 Göteborg, 3 AIK. Just det. Våra listor är rätt så lika på sina ställen. Jag har Häcken sist och så har jag Malmö 1, Göteborg 2, men jag har Halmstad på tredje plats. Så pass. Så du tog Hammarby klar sig ovanför strecket? Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag. Och Trelleborg så dåligt? Ja, de har väl varit där nere och fiskat ganska länge. Hej. Tjena. Hej. Det här är min granne Anders, Staffan. Hej, god dag. Anders. Vad säger? Det var AIK på 3 jag såg på TV. Ja. Ja. Jag kan inte förstå varför AIK skulle komma 3. De kom 8 förra året. Och de har väl inte förstärkt hejdundrade så. Ja, men jag tror på lite på AIK med Baxter. En viktigare roll där, så tror jag. Var mitten på mittfältet? Ja, offensiv. Offensiv. Det här, Limpar är ändå orostecknet, känner jag. Här. Men vad jag har hört... Jag har också en initierad källa i AIK i att med nya tränaren pratade med en kille som sa att det var Stuart Baxter istället för Erik Hamrén. Och han sa att det var större skillnad på Stuart Baxter och Erik Hamrén än på Erik Hamrén och mig. Jaha. En kille som spelar. Så att, annan. Erik Hamrén vill oftast gå hem tidigt. Grabbar, vi kör klart den här träningen och så vi kommer hem någon gång. Det är inte riktigt Stuart Baxter-stil. Okej. Okay. Anders, vad har du för lista? Jag vet att du har gjort en lista. Ja, jag har gjort en liten lista. Jag har Göteborg 1, Malmö 2, AIK 3 faktiskt. Jag hoppas på AIK. Jag är i och för sig djurgårdare, men ändå vore kul med AIK. Jag tror inte riktigt på Hammarby räcker, men AIK har ett intressant lag. Okej, en snabb sammanfattning om man ska vara enat då. Som är ju Malmö 1, Göteborg 2 och vem hade du 3? AIK. Då blir AIK 3, då får jag stryka. Och så ut med Häcken och Trelleborg. Ja. Visst är det skönt? Men hade du också det? Hur mycket har ni betalt för att gå och se matchen Häcken-Trelleborg? Jag vet inte. Du är framförallt en lång resa ner till Nej. Det är lite synd tycker jag om man tittar så här att det finns några lag som ohjälpligen kommer hamna där nere. Och framförallt när de kommer från samma stad för många lag så känns det att inte fotbollsspelarna räcker till. Nej, på andra sidan så gillar man ändå, eller jag gillar Torbjörn Nilsson. Ja. Och då kan man gilla lite Frölunda ändå, va? Faktiskt, men det är lite tråkigt med den. Ja. Det behöver inte bli så här heller. Nej, det behöver det inte. Men det vi hoppas lite grann. Ni får jättegärna ringa hit
och faxa hit. Det kommer nummer och sådär i rutan som ni kan läsa. Och då vill vi veta vem tror ni kommer att bli svenska mästare i fotboll det här året? Vad säger vi om kvaliteten på årets allsvenska? Bättre eller sämre än förra året? Förra året var det ju ganska dåligt. Mm. Det blir nog bättre. Bättre nu när Ravel är borta. Känns skönt. Ja. Har vi så god koll så vi kan plocka ut några stjärnskott? Ja, Yxel var i Malmö. Yxel, om han får vara kvar hela säsongen. Ja. Då kommer han att... Sen Andersson i Malmö. Daniel Andersson och Bjärreds. Ja, det är Daniel Andersson, ja. Tror jag på. Ja. Sen vet man ju inte, Limpar har ju varit ett stjärnskott hela sitt liv. Mm. Jag hoppas verkligen att han kan bli så bra som han liksom kan vara. Ja. Han är så skön. Hans stil och hans sätt, det är fortfarande Buster han är. Jag har sett honom ut på Alex Golf där så slår. Då kommer han i AIK-byxor och såna här sköna. Han är fortfarande så där. Mm. Din främsta egna fotbollsmerit? Som du själv har presterat? Personligen? Nej, jag vet inte. Säger som när det gäller musik, jag är så otroligt dålig på att recensera mig själv. Men något som du kan vara lite stolt. Ja, jag tycker en kul grej som hände var att jag är uppväxt i en stad som heter Nyköping då, som ligger här, en bit härifrån. Mm. Och där så var det så att de bästa platsade i Bissarna då, som var ett division 2-lag, nu var division 1. Och de som var sämre fick söka sig till IFK Nyköping då, som låg i femman eller något sånt där. Eller du spelade? Fyran. Och jag platsade inte i Bissarna. Jag gjorde mina polare, men inte jag. Så jag fick gå till IFK. Men sakta men säkert så kom det några såna riktiga spelgenier. Så tyvärr la av allihopa. Sen, av olika skäl. Men de var otroligt duktiga. Vad spelade du? Forward eller back? Jag spelade back. Back? Ytterback då på den tiden. Sen mittfältare. Men i vilket fall som helst. Till slut hade vi från varsin halva i Sörmlandskuppen då. Genom att slå ut Eskilstuna. Katrineholm och lagen avancerade till final. Oh. Från varsin halva. Det var riktig buster. Ja. Det var derby. Och sen när vi tvålade dit dominanterna genom alla år. Och slog dem i Sörmlandskuppens final för juniorer. Det är stort. Det var ett stort minne. Ja. En snygg grej som jag såg dig, men då var det rollen som målgörare. I söndags så var det fotbollsmatch här i Stockholm mellan hårdrocksbandet Iron Maiden och deras crew, folk som åker med dem på vägarna. Och ett hopplockat Stockholmslag, FC Jazzmen, för dagen ganska upphottat. Typ 90% av spelarna var nya. 2-1 gjorde stockholmarna. Vi ska titta på det målet. Kom här. Det är Anders Limpar som får bollen ute på vänsterkanten. Snygga ben. Spelar vägg, får tillbaka den. Gör en man, gör två, slår en yttersida. Oh! Iskallt. Staffan Hellstrand, 2-1. Var det? Och det, du håller in skott, dribblar, lägger in vänster, men byter fot också. Mm. Det är lite teknik. Är du vänsterfoten? Nej, höger. Det är högerfoten, men det var att det krävde det. Mm. Är sån här matcher roliga att spela när man... Otroligt, tror jag. Jag fick ju spela med Limpar och Hussein och sådär. Jag kan inte hjälpa att jag tycker det är otroligt smickrande. Det är det tilltalar mig. Sen stod det nämnt någonstans i någon tidninggrej att det var ett någon sån här elegant mål av Hellstrand eller något sånt där stod det. Det slår högre än alla femstjärniga recensioner. Men när man byter om med sådana där hjältar, för mig är också det. Är man väldigt tafatt, liksom, man sitter och tittar och knyter och vad gör och vad man är väldigt liksom. Nej. Jag har tre tonskor. Ja, han har det. Fan, vilka konstiga kallingar han har. Jag förstår vad man säger, va? Inte så. Jag vet inte vad du sitter och kollar på. Nej, men alltså, nej, inte mest på kallingar. Men förstår du själva grejen bara? Jag blir ofta in på sådana stjärnor. Ja, Anders Lindpar hjälpte mig att värma upp och räddade mig säkert från en sträckning under matchen. Är det sant att du, din sommarturné 94, att du la spelningarna efter hur Sverige spelade i fotbolls-VM? Då anade jag ju inte att vi skulle spela en match om bronset till slut, så då hade jag faktiskt en spelning, bronsdagen då, inte finaldagen, men de fick flytta den spelningen, tidigare lägga den en och en halv timme. Och det är lördag, va? Fredag lördag? Nu skulle det ha blivit kontraktsbrott. Men det är så viktigt med... Ja, då var ju Sverige, det var ju kanske, man skulle se som åskådare av fotboll, så var väl VM 94 kanske det största man får uppleva, kan jag tänka mig. Jag känner lite så att man räknar före och efter den sommaren i många saker överhuvudtaget när man lärde känna någon eller när man flyttade eller någonting sånt där.
Det har varit ju en trevlig stämning mellan, mellan människor. Det blir alltid något. Alla visste ju om, visste, kunde liksom ha någon relation till någon. Alltså. Svensken var nykter på midsommarafton. Ja, just det. Jag kommer inte ihåg. Men om någon hade sagt till mig ett par månader innan att jag skulle resa mig upp ur min soffa och vråla mitt i natten och vråla Kenneth Andersson så högt jag kunde så att mina barn vaknade och undrade vad det var på gång. Då hade jag inte trott dem. Men det gjorde jag. Själv? Jag satt ensam och bara ställde mig och skrek Kenneth Andersson. Det här är nickmålet mot Rumänien. Ja, då tyckte man till och med att det måltecknet var häftigt. Ja, då stod jag på ett fullsatt när Gino kom ihåg. Då körde jag med då Gino öppet. Ja. Helt med storbilds-TV. Det var sånt jävla stämning. Alltså. I sommar har vi ett nytt VM där vi inte är med. Ska du åka ner Frankrike? Ja, jag har i alla fall biljetter till ett par matcher så jag hoppas att jag ska kunna. Ska du få tag i dem? För de har gjort någon konstig fördelning där, va? Mm. De har ju, vi får inga. Men jag ringde Chirac. Du gjorde det. Du sa att du är blottom. Ja, jag gör inga låtar om bombningarna om du fixar något plåt. Du, vi har... Har du de här lapparna med... Nej, jag har inte med, tror jag. Vi har fem olika svenska fotbollsarenor. Mm. Som av olika värde och av olika intressen. Som jag vet att du ska kunna rangordna efter helt enkelt känsla. Du får sätta dem i vilken ordning du vill och av vilken... anledningen du vill. Det är hostigt idag i studion. Ja, jag har varit lite förkyld. Ja, det är för att du är så vek. Mm, jag är lite tom. Okej, okay, i Anders snickiga låda. Vi börjar med fotbollsstaden, Ullevi. Mm. Får jag inte se alla? Jo då, du får se dem. Jag tar dem igen nu. Ja. Idrottsparken, Norrköping. Mm. Där Peking spelar. Varför kallas Norrköping Peking? Ja, det undrar vi. Vad sa du? Jag har ingen aning. Ingen aning? Nej, inte jag heller. Ring gärna in om ni vet. Råsunda, nationalarenan här i Stockholm, där AIK spelar. Malmö stadion, där mitt MFF spelar. Och Värensvallen, där Staffans Öster spelar. En för detta fina arena som har blivit lite skrutten. Mm. Har du varit på alla? Jag måste i ärlighetens namn erkänna att jag har aldrig varit på Värensvallen som Öster kämmer på. Det är mitt favoritlag. Men det ligger ju lite långt ifrån där jag bor. Ja, det är klart. Däremot har jag tränat med Öster en gång i deras tipshall, men det var på vintern. Så att det är den arena som du tycker bäst, känner för mest, eller som du har bästa motväg, den ska vara etta och respektive då. Har Öster tipshall, inte det Jönköping? Nej, det finns den där också. Där också? Mm. Mm. Och börja med femman så vi får lite spänning i det. Okej. Idrottsparken. Mm. Där är de så jävla griniga, va? Där är de så griniga, vet, Norrköping. Ja, det är den gubbhyllan. Ni gubbhyllan sitter och gnäller bara. Det var bättre på Åbys tid. Och Kimvall. Ja, Åby lever den här sköna. Gör han det? Okay. Ja, visst gör han. Han gör det, ja. Vi är svenska fotbollsgubbar. Okej, okay, femman. Okej, då tar jag... Jag tror att jag tar Ullevi. Ullevi femma? Där såg jag David Bowie. Det var den sämsta konsertupplevelsen i mitt liv. Asså? Jag hatar såna här stora konserter. Jaha. Absolut värsta jag vet. Men du går du inte på dem längre? Nej. Ja. Jag drömmer. Jag såg YouTube där i sommar så det är faktiskt bra. Ja, ja. Här var det hammare. Har du varit på fotboll? Jag tycker gamla Ullevi är skärmigt, men nya Ullevi är ganska grått och trist. Ja, grått och trist är motiveringen. Ja. Sen får jag nog ta Värensvallen då, för det är ju känt för att vara ganska ödsligt och tomt, ja. Även om jag inte har varit där då, men Österpubliken måste ju skärpa sig. Ja, de är också lite så här Växjöpubliken. Svårflörtade. Jag var på Värensvallen i somras och då var det någon som gnällde över att de byggde EU-anpassade rondeller mitt i stan, men de kunde minsann inte rösta upp Värensvallen. Ja. Okej. Okay. Och på första medaljplats. Malmö stadion, det har jag inget speciellt förhållande till. Jag har sett Pelé där en gång. När då? New York Cosmos 75. Jag var tonåring och jag och en kompis luffade runt med två gitarrer och spelade på ålderdomshem och var ute i Europa lite och spelade på gator och sådär. Det var som fan. Men sommar då såg jag. Det är väl det. Men det är en bra alltså. Då ska man... Jag har träffat Pelé också faktiskt. Mm. Har du? I Rio. Rio de Janeiro en gång. På en bar. Så pass. Han satt med lite eleganta damer. Ja, lite eleganta, trevliga damer som var längre än vad han var. Högklackat, det kanske var killar. Här har vi nummer två. Idrottsparken, där jag bodde uppväxt i Nyköping så jag var ganska ofta nere och tittade i Norrköping. Ja, det var en 10 mil, va? Nej, Öster var där. Nej, det är bara 6 mil. 6 mil, va? Men det är en bra arena. Det är ingen gammal också. Ja.
De, som sagt, det är deras gubbhylla de är kända för. Den och Degerfors likadant. Okej, okay, det låter i planket när vi ska få se. Råsunda blir ett. National både arena. Gamla och nya. Både gamla. Nej, men jag tycker det är en stämningsfull arena. Den är lagom stor. Ja. Jag har sett så många bra matcher. Jag har spelat men är inte läktarna lite för stora? Det är så sällan det är slutsålt. Säg när det är slutsålt så är det kul. Jo, men om man ska ha en som landskampsarena så måste man ha en som tar så mycket. Ska du gå och titta i höst? Sverige-England. Mm. Tung match. Ni möter dem i första, va? Ja. Hemma i första, ja. Ja, det var väl... Anders Akta på dig. På sista plats Ullevi, grått och trist. På fjärde plats Värnsvallen, trots att den är obesökt av Staffan. Malmö stadion 3. Pelé har du sett det, det är starkt. Och Idrottsparken Norrköping 2 och 1. Nationalarenan och AIKs hemmaplan 1. En liten parentes här med Ullevi då. Som jag fick samma dag som de mötte Galatinaikos i en Europa-cupmatch. Viktigt så var feber. Men så kom en lokal radioreporter. Jag släppte en platta av ett på promotion-turné. Och så ville han gärna, eftersom han visste att jag gillar fotboll, göra en intervju mitt från den här planen, den här klassiska matchen skulle gå då. Så han direkt sände i radio då, i lokal radio Göteborg och sådär. Så plötsligt tog han fram en boll och sa, nu ska jag helst slå en straff här i öppet mål då. Och det gick liksom, det gick 10 man och kratta på andra planhalvan så här liksom. Arenan skulle vara perfekt inför kvällen så. Och sen, oj. Jag blev lite chockad. Jag hade såna här riktiga såna här skinnskalledojor på mig, så riktiga boots alltså. Och så la jag upp den. Och så, nu går Staffan fram mot bollen och där slår han till. Och jag sparkar upp en sån jävla tova alltså. Så bara flög iväg. Han blev helt tyst, så här. Men var det ett sånt tova att det liksom stannade? Ja, nej, den var, bollen åkte ju mål, men det blev ju en rejäl smäll. Tog en torva eller? Så att både vi och han tittade bort att ingen såg det där borta. Så om det blev några snedstudsar till änglarnas nackdel. Den, så tackar vi dig för det. Ja. Nu ska det bli lite musik. Staffan har precis släppt en skiva. Och ifrån den så har det kommit en video och en låt. Den ser ut så här och den låter så här. Hon kör på fel sida av vägen. Folk väjer hit och dit. De hänger ut henne på radion. Säger att hon gör det med flit. Hon kör på fel sida av vägen. De skriker idiot. Men kan hon hjälpa att hon tycker att det är det bästa hon har gjort? För hon vill se den stora smällen. Bensin som rinner ut. Och något som brinner så hon äntligen kan gå därifrån och andas ut. Hon kör på fel sida av vägen. Och det är ingen billig bil. Hennes pappa skakar på huvudet och säger, vilken jävla rutten stil. För hon kör på fel sida av vägen. Hon önskar att tiden stod still. Snuten bränner i 180. De kan om de bara vill. Men hon vill se den stora smällen. Bensin som forsar ut. Och något som brinner så äntligen kan gå därifrån och andas ut. Yeah.
Sociologer och psykologer diskuterar på Rapport. Det enda de aldrig får säga är: det här har vi inte förstått. För hon kör på fel sida av vägen. Hon önskar att tiden stod still. Att hon fick frysa hela världen och inte minnas någonting. Men först vill hon se den stora smällen, bensin som rinner ut och något som brinner. Så äntligen, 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 äntligen får andas ut. Att först vill hon se den stora smällen, bensin som forsar ut och något som brinner. Så hon äntligen kan gå därifrån och andas. Där satt den. Nice. Vem då, Anders? Tack ja, så mycket för god musik. Ja, det är riktigt bra på ägg, tycker jag. Vi har fått ett telefonsamtal med oss. I ända ifrån Malmö. Hej, hej. Hallå, hallå. Hur är läget? Alldeles utmärkt. Hör du när vi spelade? Mhm. Och? Jättefint var det. Tack. Vad har du på hjärtat? Ja, jag har aldrig förstått det här med att tippa med hjärtat, Staffan. Du kan ju inte mena att de kan komma sexa. Det var ingen som trodde, inte i fjol, men i förfjol så kom de sexa. Då var de också tippade att åka ut. Så vi får väl mötas i oktober, får vi se vad vi... Men vad har de för nyförvärv egentligen? Tre stycken juniorer från Sierra Leone och en isländsk division 2-spelare eller något sånt. Ja, en ny tränare, men Öster alltid fram efter... Om inte Öster hade sina egna produkter, varför snor alla andra allsvenska lag? Ja, de har ju inga egna produkter kvar ju. De blir ju snodda. Ja, men det kommer nya hela tiden. Vilka tror du på själv? Örebro. Örebro? Mm. För mycket islänningar där på mittfältet, va? Ja, visst. Och en ny duktig back också. Pålitliga men tråkiga, sa du innan, Staffan. Jag håller med. Ja, men varför måste fotboll vara roligt? Nej, det är ju... Ja, det får man gärna fråga som man vill. Du, tack så mycket. De åren kommer vi ihåg. Varför måste fotboll vara kul? Ja, gör jag. Ja, hej. Äkta örebroare. Solen lyser. Idag, ja. Idag, ja. Fotboll. Rock'n'roll, är det ämnen som man blir gammal med? Eller är det något... Ändrar de innebörd med åren, eller? Nej, jag har alltid varit så rätt entusiastisk med fotboll. Jag menar, jag är ju ingen så fanatiker. Menar, den här snubben visste ju mer om Östers nyförvärv än jag vet. Alltså, jag, är inte någon, jag är inte någon som och det hejar inte ens på dem. Allting. Det höger upp. Allting. Och... ska hon här? Lite. Du kan prata så. Ja, ja, okay. Jag blir lite paralyserad när folk tar in. Ja, ja, jag vet, jag förstår. Det känner jag också faktiskt lite mysigt nästan. Jag tänkte på den här omklädningsrummet. Försök att du ser en sån. Nu är vi lite schysst där mot gästen. Ja, förlåt. Okej, men jag är så här, lagom intresserad. Jag tycker fotboll, att se en bra fotbollsmatch där man håller mycket på det ena laget. Det är så här, man får släppa lös mycket känslor som är väldigt enkla och sådär. Jag tycker jag gillar det. Ja. Rock'n'roll kan man väl också få släppa lös känslor som är enkla, men det har ju naturligtvis en djupare innebörd för mig. Ja. Musik och så. Kommer du ha fakt faktiskt också? Ja. Till Staffan in hos mig. Det står till exempel att du står i samma klass, du står i en klass för dig själv tillsammans med hans övriga hjältar. Men du är dock den enda som just nu lever och han är glad för det. Var kommer den ifrån? Den är från Malmö. Malmö? Ja. Så pass. Och så är det två killar i Råsunda också som... Är jättefan här, så här. Favoritalbum Eld och Pasha Jims dagbok. Blomsterbudens himmel är helt sagolik. Kommer du släppa den på singel också, om en fråga? Blomsterbudens himmel? Mm. Nej, det tror jag inte planerat just nu. Jag kommer kanske att spela en live i sommar. Mm. Var det vad du hade, Anders, eller? Ja, så var det lite olika. Många tror på Malmö hela vägen. Ja, det är mycket precis Malmö. Som, precis som ja. Vi har sagt.
precis som vi har sagt. Jo, jag tänkte på fotboll och rock'n'roll. Kanske nu när man hör talas om bröderna Gallagher och Oasis som är riktiga rockröjare och sådär. Och du som är genuint musik, sitta hemma och göra låtar, ut och spela turné. Mm. Men du är nog inte rockröjan. Det är sällan som den liksom rockartist slog ner fem fans. Nej, eller nej, men jag har aldrig ägnat mig åt sånt direkt. Nej, jag kan ju bara svara för mig själv. Så att det finns väl alla möjliga. Både fotbolls- och rockhuliganer. Ja. Jag ser ju på Staffan, han är född 56 och jag är född 65. Ja. Och han ser ju yngre än vad jag gör, så han har inte, kanske inte röjt så mycket. Nej, det kanske det är, kanske är det. Ja. Men har du liksom, har du röjt något hotellrum, solglasögon inomhus, skita i komma på inspel eller på konserter, packa i studion, packa på Arlanda? Ja, det kanske har varit någon gång sådär, men nej, jag har väl inte, nej, jag vet inte, vad ska jag säga? Du Den allra första gången vi bodde på hotell med den här gamla symfonirockgruppen, det var i Tranås. Dimmornas bro? Ja. Det var första gången överhuvudtaget, då jag var väl 18-19. Och då tror jag att vi hoppade lite i sängen och spelade säck. Hängde någon tavla lite snett så vet. Duschade kallt framåt. Ritade snoppar på dem på nej, foten. Men vi fick en rejäl utskällning, kom jag ihåg, och blev portade från hotellet. Men jag tror inte vi gjorde något större far. Men det var inget allt. Men du är väldigt Stockholms älskat så att säga. Vilken, om man jämför i Sverige, norr, söder? Jag tror inte att jag är en speciell Stockholmsartist. Inte numera, jag var nog där med SO då. Då hade vi en väldigt stor publik. Men jag tror jag har större publik ute i landet nu. Mm. Mycket så här universitetsstäder och så där. Mm. Lite intellektuella fans. Nej, men belästa. Sådär. Skåne är också bra, tror jag. The Smith. Ska vi titta på en låt och höra? Titta på en låt, det låter. Vi ska lyssna på en låt när vi får se dem spela. Berätta varför nu och här och varför. Ja, du frågade om jag hade en önskevideo och Smiths låtar visas ju inte särskilt ofta. Och jag skaffade en kassett med Smiths videos som jag hittade i begagnad. Men så har jag en polare som fyllde 30 då, som är ännu större Smiths fan. Min gitarrist då, Fredrik Blank. Mm. Ett anfall av för mycket godhet så gav jag honom den där i födelsedagspresent. Och någon ångrar sig så bitter så nu måste du se den igen. Sen nu tänkte jag i alla fall att jag skulle få se någon Smiths-video nu i alla fall ikväll. Det är ett riktigt, riktigt favoritband för mig. Ända sedan jag köpte deras första platta då, 83. Då ska vi uppfylla en önskan. Här, The Smith. Ja, den här låten är en av de få maxi-singlar jag har köpt i mitt liv. Sån här 12-tums. Love Will Tear Us Apart med Joy Division och den andra. Den är de enda jag har köpt faktiskt. Köper du mycket skivor? Ja, det är rätt mycket. Får du mycket skivor? Nej, jag får inte särskilt mycket faktiskt. Mm. Jag får från det bolag jag ligger på. Ja. Då brukar jag kunna ringa om det kommer något nytt, men annars får jag köpa som alla andra. Ja, det gör jag väl. Vad är den men senaste? Inte särskilt mycket. Senast är väl Grand Tone Music köpte jag. Den tyckte jag bra. Och Olle Ljungström som också tycker bra. Ja, den tycker jag jättebra. Vi frågade innan Peking när vi pratade fotboll. När vi pratade fotboll för första gången. Så Norrköping kallas för Peking. Här har kommit in förklaringar. På kinesiska betyder Peking den norra staden där av Norrköping. Och här kommer Peking är lika med i början av seklet var generellt alla Norrköpingsbor uppnästa. Det låter väldigt troligt. Det är Mika Gustafsson och Johnny Hermansson som tror eller som har gett oss om den uppnästa versionen. Och det är Anders Åkerblom i Solna som har berättat om den norra staden. Den låter lite mer trovärdig. Då kan du få bolla. Tack. Har ni sett det här? Vinn en skattmas. Det handlar om att tänk att vinna honom. Skatteverket har gett ut en egen kalender för att det ska bli lite roligare att deklarera. Jag tänkte höra vad hörde ihop deklarationer och detta är skattmasar som har inte vikt ut sig, klätt av sig snarare. Ja, men lite vikt ut så har de väl då? Ja. Det är väl ungefär samma typ som de gjorde brandmännen va? Ja, det är från Aftonbladet idag. Blir man upprörd eller tröttar man på det, Staffan?
Det är ganska likgiltigt. Det är ganska likgiltigt. Ja. Det finns så mycket som händer som man gör bäst i att vara likgiltig inför. Det är ganska fel att uppröra. Så. Ja. Jag kan inte påstå att jag rycks med heller. Tycker du generellt att vi, alltså att tidningar skriver om gör stora saker av små saker och så vidare, att man liksom fokuserar hellre på ifall någon känd människa har stukat lilltån snarare än att att det finns människor som är hotade för att de har fel hudfärg? Liksom. Ja, det tycker jag. För mig är det så otroligt självklart så att det nästan så känns som nästan att kan prata om det nästan liksom att jag. Men det är självklart att det finns en alldeles för stor kändisfixering ja. I Sverige och världen också förmodligen. Det är vad ska man göra åt det sådär som privatperson? För jag kan också, jag går inte liksom igång på att se någon känd människa bada i bubbelpool med ett stukat ben. Men. Nej, det finns väl inget att göra åt det. Menar, men göra åt att sätta fokus på det viktiga istället, dessa saker som är viktiga. Ja, det är ju media som måste ändra sig i så fall. Ja. Men eftersom det finns en sån stort intresse för och de som köper tidningar. De köper tidningar och säljer läsnummer. Så att jag vet inte fan vad ska jag göra. Jag brukar tycka om jag får upp en vimmelsida i en kvällstidning så brukar jag spontant tycka wow, har de lyckats liksom samla Sveriges 50 fjantigaste människor på samma sida. Det är drift. Så jag tycker att det där är... Jag förstår, jag har svårt att förstå människor som liksom finner ett nöje att etablera, att liksom använda sitt kändisskap. Ja. Du, dig ser man aldrig i sådana sammanhang. Är du noga med din integritet? Och... Nej, men jag tycker, jag kan inte identifiera mig med den rollen att gå någonstans därför att jag är en kändis. Ja. Jag tycker det är... Jag vill inte vara en kändis på det sättet. Jag, klart jag fattar att jag måste vara känd för att kunna få göra skivor och göra musik. Mm. Men själva att vara en kändis bara, det tycker jag nästan känns förödmjukande. Att liksom uppmärksammas bara på grund av det. Jo, det handlar om att fläcka upp sig för att folk ska uppskatta en, eller i alla fall uppmärksamma en. Är det media som har vant oss konsumenter vid den här skiten? Och eller är det vi som vill ha den här skiten? Vem är det som har kommit... Till vem? Men både ge och ta, men folk, som Staffan säger, folk vill ha en verk som folk vill ha sen där, då blir det så. Ja. Men vi får ju frågor om vad som helst, om kvisttomater är bättre än vanliga. Det är liksom allting, bara man är känd så ska man, om man har en åsikt så är det viktigt på något sätt. Ja. Det är konstigt. Det funkar väl så. Ska vi inte sätta upp den här? Ja, vi har en skam och en glamvägg här för att nu verkligen göra en stor grej av det här. Nu gör vi det. Vad säger du, Staffan? Nej, det där var ju inga kändisar, det var ju väldigt skattmasare, så att det får man väl... Han är lite skön, jag tycker han kan få lite glam i med hans kropp. Ja, lite god och glad och skön, inte så jävla... Ja, det finns två sidor att se på. Det ena är att man gör något stort av något litet. Och det andra är att se på det, alltså att det inte är en känd människa, utan att nu är det dags för de vanliga, som det så fraktfullt heter, att... Det är lite tyngre i så. Jag tycker han är lite hårig annars, när jag går tillbaka till omklädningsrummet. Jag tycker han kunde ha haft sådana här, liksom, så här gråa... tråkiga människor som satt vid sin skrivbord eller något sånt. Aha, okej. Okay. Vad säger vi? Skam? Glam? Upp till er. Ni kan de här. Nej, ni kan det. Vi behöver ju det hjälp. Ja, okej. Okay. Nej, det. Han är ingen skam mysig. Direkt. Jag tycker han är mysig. Nu, jag gillar honom lite. Men det var lite hoa lite. Nej, men jag tycker också det var ingen riktig skam det där. Nej. Jag gillar också det faktiskt. Jag tycker att det på glam. Det kunde ju varit den här halvfjolan. Då hade du varit lite mer. Ja, då hade du glammat den stenhårt. Då hade vi glammat upp honom ordentligt. Ja, det var den. Ja. Är du mycket hänger med och läser tidningar och liksom håller koll? Ja, inte förmodar jag att jag gör så där. Inte så himla mycket kvällspress. Så där. Jag gillar, de är väl rätt alerta i sin pop- och rockbevakning då, på ett sätt som jag då gillar. Så att jag läser jag kvällspress och gör det för att läsa om artister. Fredagsbilag och sådär. Mm. Precis. Vi har en gästbok här. Som jag jättegärna skulle vilja att du skriver på. Först får man skriva ett nummer. Mm. Alltså vilket nummer man vill vara i klubben. Det börjar ju ganska så fint med 2-3. Mm. Och sen flippar du ut med 07. Ah. Och sen så skriver du ditt namn. Och sen om du vill vara någonting speciellt. Det finns ett fotbollsnamn upptaget. Och det är 002. Det är Pontus Gårding. Han är vänsterytter. Du ska få en krita här. Men Staffan,
Men man säger, du lever av att sälja skivor, eller hur? Mm. Och då vi, någonstans ändå så måste vi ligga i ditt intresse i alla fall att visa det. Tror jag menar. Ja, jo, att det syns. Det måste det måste vara skitsvårt för dig. Jag tycker det är okej att synas för min musik då, sådär. Ja. Och nu jag förmodar att jag är här då som artist då, eller som musiker då. Medan Staffan håller på att skriva och ni ska få titta på det så ska jag tacka för idag. Ni är jättevälkomna hem till mig nästa tisdag också. Och tyvärr får ni får inte vara här längre. Klockan går, det har blivit mycket. Men nästa tisdag, då ses vi igen. Staffan Hellstrand, nummer 10. Målgöraren, det är rätt. Sicko, va? Jag hade den där i tröjan i sist faktiskt. Vad ska du ha för något? Sicko blir Maradona. Tommy Berggren hade inte han i Djurgården. Han hade nummer 3, tror jag, den här stora. Kan inte. Han gick upp som center sen. Nej, jag skriver min nya roll då, som målgörare. Ja, målgörare. Go-getter, Kevin Keegan. Nummer 10, Staffan Hellstrand, målgörare. Ett mål den här säsongen. Perfekt. En match. Ja, nu får vi säga hej då. Hej. Målgörare. Djurgården är på väg. Tror du det? Nej, det var galet.